Nu följer nyhetshelgen med Ingrid och Maria. God dag allesammans, välkomna till ytterligare ett avsnitt av Nyhetshelgen, idag med nummer 144 och dagens datum måndagen den 17 januari. Jag heter Maria Selander och har alltid, som tur är, med mig min goda vän och kollega Ingrid Karlqvist. Hallå, hallå! Du, idag Ingrid har vi ju en kul rubrik tycker vi själva eller sådär. Vi försöker vara lite putslustiga. Ryssen kommer. Vad ser vi där på Daniels bild? Ja, det är ju Ann Linde som var en av alla de som i helgen verkligen eldade på ryssskräcken. Jag funderar på om de känner att covid-skräcken börjar klinga av och nu behöver vi en ny skräck och massformera oss under. Vi ska prata lite om vad Ryssland, vi har fått lite hjälp av mina fåglar att få reda på vad Ryssland vill. Mm. För att det får vi inte reda på i några svenska medier. Vad vilja Putin? Han fick också hänga med på bilden där. Desinformation, ja du Ingrid, det är mycket sånt som cirkulerar. Ja. Men här är verklig desinformation. Vi vet ju att de håller på, du vet, MSB och regeringen. Åh, vilket är desinformation inför valet. Men här ska ni få höra om verklig desinformation. Sen blir det lite kärnkraftslögner också. Energidebatten rullar ju på. Och Henrik Jönsson har gjort ett intressant inspel i helgen som vi vill delge er och prata lite kring. Och så ska vi också säga så här redan inledningsvis att nyhetsveckan den här veckan kommer att komma redan på torsdag. Ja. Detta för att du Ingrid kommer att befinna dig på resande fot på fredag. Ja, jag ska ju till Stockholm och delta i den stora vaccinpassmanifestationen mot vaccinpass. Och vi såg just att det är en del namnkunniga personer som kommer dit, bland annat Christian Teres från Europaparlamentet. Var är det nu han är från? Är det Rumänien eller Bulgarien? Ja, tänk att jag tänkte precis tillsammans. Mm. Ja. Och ni vet ju att han har lagt ut flera videor där de har försökt stoppa honom från att komma in. Han är alltså folkvald. Och i och med att han inte har tagit sprutan så försökte de stoppa honom från att komma in på sin arbetsplats. Helt sinnesfullt. Det ska bli väldigt kul att höra vad han säger. Och Dolores Cahill som har varit aktiv i den här diskussionen ända från början. Hon är någon slags forskare eller läkare, jag minns inte riktigt vilket nu. Och Björn Hammarskjöld och ett par till. Mm. Och som sagt, redan på förmiddagen så händer det spännande att det nya partiet Svenska Rikslagen ska hålla presskonferens. Jag kommer vara med på båda dessa tillställningar. Mm. Christian Teres, som jag tror att det uttalas. Mm. Inte för att min rumänska är lite rostig, men han är mycket, mycket riktigt som du sa från Rumänien. Och han är ju faktiskt även teolog och han har bott i USA. Och det verkar vara en otroligt spännande person. Så jag hoppas du kan få en liten pratstund med honom, Ingrid. Men du, vi hoppar rakt in i handlingarna här med lite kortnyheter. I helgen framkom det att statsminister Magdalena Anderssons säkerhetssituation verkar vara ännu mer katastrofal än vad vi redan visste. Ja, det är Expressen som har fortsatt göra ett bra jobb med detta. Det var ju de som skopade med nyheten och de har hållit i den bra också. Och då skriver de så här: säkerhetspolisen hade med några enkla kontroller kunnat upptäcka flera varningssignaler kring bolaget som har städat i Magdalena Anderssons hem under 15 års tid.
Och Expressens granskning visar att företagaren använt blufffakturor för miljoner, fuskat med skatten, lämnat felaktiga uppgifter för coronastöd, betalat för låga löner till städpersonalen och haft en våldsbrottsling folkbokförd på samma adress som städbolaget. Alltså, kan man välja ett värre städbolag? Alltså jag sa ju till dig innan när vi hade manusmöte idag att jag läste ju då att bland annat Ulf Kristersson fick frågan om det här med städning. Johan hade också hjälp av ett städbolag och han var mycket noga med att poängtera att men jag lämnar alla namn på varenda korta som kommer hem till mig till Säpo. Och frågan är ju varför inte Magdalena Andersson har gjort det. Nu har hon ju inte varit partiledare så länge men jag menar hon var ju ändå finansminister. Ja. Och därmed rimligen ganska utsatt. Och speciellt som hon har gjort det till sin grej att liksom, nu ska vi alla ta vårt ansvar och du får inte klippa dig för billigt för då kan du räkna med att det är svart och så. Mm. Ja, det är märkligt. Och så har de också en ny artikel här nu om att det är en åklagare som har tagit över utredningen, kammaråklagare Robert Damberg. Mm-hmm. Undrar om han är släkt med Mikael Damberg. Han stavar likadant, nämligen Damberg. Ja. Och det finns i nuläget två misstänkta. Det är städerskan själv som ju har befunnit sig här illegalt i landet. Och sen är det då företaget som misstänkt för lite olika brott om jag förstår det rätt. Mm. Okej, okay, då får vi väl se vad det landar i. Men det var ju också så att framkom här en ytterligare ganska grov Säpo-miss i 15 januari, vad blir det? Det är ju i förrgår. Ja, det är då Aftonbladet som har hittat en egen liten vinkel på det här och skriver att de kan avslöja tidigare okända uppgifter om bevakningen av statsministerns hus. Säpo fick första larmet från Magdalena Anderssons bostad och kontaktade då hennes livvakter. Bara två veckor tidigare hade en man från Azerbaijan med falska ID-handlingar stoppats från att lämna ett paket till adressen. Mm. Och de skriver då det här skuggsamhället och det är, man tror att det kan vara upp mot 50 000. Men detta har ju vi pratat om tidigare och fåglarna har ju räknat på det här och de menar ju att det är hundratusentals personer. Mm. Och det är naturligtvis därför de inte vill göra en folk, vad heter det, folkräkning. Mm, Ja, hoppas inte det hänt någonting bara. Alltså, jag har sagt det innan och du också för den delen att även om vi inte delar Magdalena Anderssons politiska uppfattningar så tycker hon inte själv. Jag tänker så här, är hon trygg i den här situationen att det springer folk fram och tillbaks som är här olagligt och att hon har människor i sin direkta närhet som... Ja, det är väldigt märkligt. Jag förstår det inte. Som sagt, vi har haft ett statsministermord och ett utrikesministermord. De borde vara på tå hela tiden. Man tycker det. Vi ska ta ett litet minigrepp om det här med den verkliga desinformationen som du kallar det. Och det är ju den förträffliga journalisten Sofie Löwenmark som berättar vad då i Expressen. Hon är ju inblandad i det här dock. Ja, precis. Men hon skriver även krönikor för Expressen, ledarkrönikor. Och här skriver hon då att dåliga kunskaper om samhället och bristfällig svenska gör stora grupper i utsatta områden mottagliga för rena konspirationsteorier om Sverige valrörelsen kan bli en rysare. Och så berättar hon då att före valet 2018 så avslöjades det att Socialdemokraterna i Sävsjö spred felaktiga uppgifter om Moderaterna och Sverigedemokraterna på en arabiskspråkig Facebook-sida. I texten påstods bland annat att partierna ville ändra lagar som enbart berör invandrare och muslimer, stänga landets moskéer och förbjuda halalkött. M och SD anklagades också för att försöka så konflikter och panik mellan muslimer och svenskar. Och här har vi, till skillnad från den desinformation som MSB och de jagar som går ut på att alla som kritiserar regeringen sprider desinformation. Mm. Så är det här verklig desinformation och det är ofta då sossepolitiker med arabisk bakgrund eller någon annan invandrare bakgrund. Men just i det här fallet var det ju då arabiska. Och det är inte många svenskar som kan arabiska.
eller har något intresse för att lära sig det heller för den delen. Och då kan ju de skriva på sina Facebook-sidor och vad det nu är för någonting. Bara påstå rakt ut i luften att MHS vill ta bort alla bidrag. De vill kasta ut varenda invandrare oavsett hur många decennier de har varit här. Och så tror folk på det, för det här är människor som inte kan svenska, som inte umgås med svenska, som inte arbetar, som inte deltar i samhället. Så där har vi ytterligare en förklaring till sossarnas enormt höga röstetal i de här gettoområdena. Och Sofia Lövermark skriver ju även här i den här texten om att hon har haft samtal med socialsekreterare i Göteborg som också de vittnar om en enorm spridning av desinformation och rykten, och de har väldigt svårt att motverka detta, därför att när det väl, där handlar det om personer som lever i totalt utanförskap kan man säga, som inte kan svenska, som inte har någonting med det svenska samhället att göra överhuvudtaget, utan de litar ju på sina landsmän. Och bland annat har det varit då rykten i svang tydligen i Göteborg om att det här med att barnkonventionen blev lag i Sverige, det skulle innebära allt möjligt. Bland annat hävdas det att lagen innebär att svenska myndigheter aktivt kommer att arbeta för att barn till muslimer ska sekulariseras eller omvändas till kristna. Ja, så då har ni liksom ett hum om hur det ser ut där med ryktesspridningen med S goda minne, som sagt var. Ja, precis. Och jag läste en artikel idag i Kvällsposten av Jenny Strindlöf, som ju faktiskt också är en duktig reporter. Och hon håller tag i det här med Roman i kris, de här zigenska rättegångarna. Och nu var det en historia härifrån Helsingborg där ett ungt zigenskt par skulle skiljas, för han menade på att hon ville aldrig ha sex. De hade bara varit gifta i 2 månader och påstod att de hade aldrig haft sex. Och det påstås att hon hade en sjukdom som gjorde att hon inte kunde, och nu ville de skiljas. Och så gör de så att de Facebook-sänder det här. Så att liksom romer över hela världen kan delta, och de bara hänger ut folks intima detaljer och så. Men som jag skrev på Twitter, detta är ju konsekvensen av mångkultursbeslutet från 1975, där det stipuleras att inga invandrare ska behöva ta till sig den svenska kulturen. De ska få fortsätta och även utveckla sin kultur. Ja, men det är precis det romerna gör. De har haft romerna i kris i flera hundra år, och det vill de fortsätta med. Och nu står svenska myndigheter, nej men oj, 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 hur blev det så här? Och jag fattar inte, varför kan inte, Sverigedemokraterna har suttit i riksdagen i över 10 år nu, snart 12. Varför, jag har då inte sett att de en enda gång, ni får rätta mig om jag har fel, men jag har inte sett en enda motion från dem om att upphäva mångkultursbeslutet från 1975. Nej. Det kan jag inte påminna mig heller, som sagt, ni får rätta oss om vi har fel i detta. Men och sen är det så här också, tänkte jag på när jag läste den artikeln, att det svenska samhällets möjlighet att ingripa i de här lägena är väl ganska begränsade, för de bryter ju inte riktigt mot någon lag, va? Alltså, så uppfattade vi det. Oj då, det kanske blev fel. Alltså, Ja, precis. Jag vet inte riktigt, med mindre än att man aktivt, som du säger, upphäver det här mångkultursbeslutet och att liksom motarbetar det den vägen, så ser jag inga, eller väldigt små juridiska möjligheter att ingripa i dagsläget mot såna här företeelser. Ja, alltså att hade man dragit upp det, så skulle man naturligtvis också sluta dela ut pengar till invandrarföreningar. Utan tvärtom, i så fall så får de bilda svenska vänföreningar där syftet är att de ska lära sig bättre svenska och förstå svenska seder och traditioner och gå upp i det svenska samhället. Så bort med alla de pengarna som bara gör att de här invandrargrupperna låser in sig i sin egen kultur och sitt eget språk. Och romerna är ju ett utmärkt exempel på just det, Ingrid, för vi har haft romer i Sverige i, vad är det, 300 år eller någonting i den stilen, och det har inte påverkat deras assimilation något märkbart. Vi ska se ett litet klipp, eller rättare sagt lyssna på ett litet klipp från en tjej som har tagit sig för att ringa 1177 för att försöka få hjälp med sin öroninflammation. Det gick inte så bra.
Nej, det gjorde inte. Så hon försökte ett knep, men det gick inte bra för den heller. Hej, jag heter Jenny Eriksson och jag har öroninflammation. Igår spenderade jag ungefär halva dagen på att försöka komma fram på 1177. Det enda svar jag fick var att det är hög belastning, det går inte att komma fram, ring senare och sen lägger de på. Efter några timmar så tröttnade jag på det och tryckte på knappen där man kan få hjälp på arabiska. Där kom jag fram direkt. Tolken som svarade kunde svenska. Sköterskan han kontaktade var svensktalande. Ingen brytning, så hon var väl ursvensk. Men någon hjälp kunde jag inte få överhuvudtaget för att jag var svensk. I Sverige så är det tydligen viktigare att araber får sjukvård än att svenskar får sjukvård. Lägg gärna märke till hur sköterskan, när hon har tryckt bort mig, skrattar när hon pratar med tolken. Skandal, svensk sjukvård. Skandal. Ja, hejsan. Jag ringer för att jag har öroninflammation och skulle behöva prata med en sjuksköterska. Hejsan, du har kommit till arabiska tolklinjen. Men låt mig koppla in oss till sköterskan ett ögonblick. Mm. Välkommen till vårdguiden. Välkommen till Karin, sjuksköterska. Hej Karin, tolka arabiska med i samtalet. Jag har fått en person som pratar svenska. Jag vet inte om hon har riktigt på fel linje. Men varsågod, håll med. Välkommen till att prata med Karin, sjuksköterska. Vad kan jag hjälpa dig med? Ja, hejsan. Nej, jag har inte ringt på fel linje. Jag ringde, har ringt 1177 ganska länge och det är bara lång kö och man ska ringa senare. Jag har ringt via en tolk att du skulle att du pratar arabiska. Nej, jag har ringt 1177 för att ganska länge och de säger där bara att det är lång kö och så lägger de på och säger att man ska ringa senare. Så att nu ringde jag på, nu vart jag kopplad här och här verkar det ju vara ledigt och kunna få hjälp. Ja men så jag går inte till utan du får ringa den vanliga vägen. Men det är ingen som svarar. Det är ju folksamtal. Ja men det är ju ingen som svarar, jag behöver ju vård. Vad har du för besvär? Jag har öroninflammation. Ja, men då får du göra så här. Nu lägger jag på luren och så får du ringa den korrekta vägen 1177. Ja, men... Vi har hög belastning. Ja, men det här är ett tolksamtal. Men får jag fråga, får jag fråga bara en sak? Måste jag vara arab för att få hjälp i Sverige? Det finns ju... Det här är ett tolksamtal. Och du vet både du och jag vad ett tolksamtal innebär. Så nu får du lägga på och så ringer du den rätta vägen på 1177. Men jag får ju ingen hjälp där. De lägger ju på. De lägger ju på där för att det är lång kö. Och här är ju ingen... Kan jag få prata med det här samtalet. Hon får ringa den rätta vägen. Men kan jag få prata? Jag behöver ju... ringa på 1177. Jag behöver ju vård. Lämna ut och komma och samtala. Får jag inte vård för att jag är svensk? Får jag inte vård för att jag är svensk? Alltså jag tycker att det här är otäckt och så här har det väl antagligen fungerat i många år, men det har inte vi känt till. När vi ringer 1177 så trycker ju inte vi på arabisk tolk utan vi får då beskedet att nej det är så lång kö du får ringa tillbaka och så kommer man inte fram och kommer inte fram. Och så tror man ju att ja, men det är såklart likadant för alla andra. Nej, visar det sig. När hon då trycker på arabisk tolk så kommer hon omedelbart fram. Och den där sköterskan, hon skulle ju faktiskt kunna hjälpa henne. Det tar väl inte så himla lång tid att förklara för någon hur man ska göra om man har en öroninfektion. Men hon är totalt, det vet du lika bra som jag. Och där är vi det igen. Det här med att svenskar är stora syskonen. Du som är så stor, du som är svensk, du borde väl veta bättre. Det här är faktiskt, ja men nu sitter hon ju och pratar med en sjuksköterska. Nej. Det är, vi har våra bestämmelser. Hon är snutig, den här sjuksköterskan, tycker jag. Väldigt obehagligt att höra. Men det var ju bra gjort av den här Jenny att hon spelade in samtalet. Så att vi alla kan få höra hur det går till. Mycket beklämmande. Du, Ingrid, vi avslutar det lilla mångkulturs desinformationskaos absurdistan Sverige-blocket.
Och så går vi då vidare till kärnkraftslögnerna som Henrik Jönsson har pratat om i helgen. Berätta, vad handlar det här lilla blocket om? Jo, det är ju det att vi har ju pratat flera gånger om det här fruktansvärt höga elpriset nu och vad det beror på, de här zonerna och att man har fasat ut kärnkraften här nere i södra Sverige, så vi har mycket, mycket dyrare el än de har uppe i Norrland. Det var faktiskt en som skrev ett mejl till mig och sa att jo, jag tänkte på det, men å andra sidan så är det ju så mörkt och kallt där uppe under många fler månader, så det kanske jämnar ut sig i slutänden. Möjligtvis något, men det tror jag inte med tanke på att det är så enorma prisskillnader. Mm. Och då är det ju så att Moderaterna och KD och Sverigedemokraterna, de vill ju att man ska sänka elskatten, och så kom Damberg med sitt löjliga bidragsförslag istället. Och imorgon var det tänkt att det skulle vara en debatt i riksdagen om detta. Men nu har den här energiministern Farman Bar. Kaschar. Han har covid i familjen, så enligt restriktionsreglerna så måste han också, trots att han har negativ test, så måste han också hålla sig isolerad. Ja. Så det blir ingen debatt imorgon, och jag nästan liksom, för de vill inte ha en debatt. Men ingen, han framträdde ju redan här i Agenda, va? Den här förleden. Igår, och vad sa han då? Ja, jag tittade på det nu på förmiddagen och jag blir så trött. Alltså, på dessa ministrar, han har inte varit minister mer än ett par månader och han vet redan, ja, han har ju varit politiker länge, men han vet redan hur han ska bara babbla sig ur alla frågor. Men den här agendareportern var ändå på honom, för han sa det att jag förstår inte, varför kan ni säga att i EUs taxonomi är kärnkraften hållbar men den är inte hållbar i Sverige? Jag förstår inte detta. Mm. Och till sist så fick han ändå honom att säga så att ja, men alltså det beror på att i Sverige så skulle kärnkraften bli så våldsamt dyr. Den skulle bli 7 gånger dyrare än vindkraften, och det trodde han inte att svenskarna ville ha, permanent 7 gånger högre elräkningar. Och då är inte reportern förberedd på det. Så att, ohederligt, Ingrid. Ja. Visst, och de hade varit i Frankrike. De hade varit i Frankrike och då träffat där man ska nu starta en massa nya kärnkraftverk. Och de hade träffat både för och emot. Man hade varit på ett kärnkraftverk och de var så positiva och äntligen och så. Och så var det någon där, det är fruktansvärt, det är jättefarligt och sådär. Men, och det intressanta var att det var ett litet klipp med den här Tovatt. Jag vet inte hur han uttalar den här. Miljöstollen som ju tack och lov ska lämna politiken nu till valet. Men han sa ju då så här, för det var en annan minister som heter Max Elger som nyligen sa att jo, men alltså vi kan absolut tänka oss kärnkraft i Sverige. Och då fick han ju också frågan här, Farman Bar, varför han säger sig, och han säger sig, ja, det fick man inget svar på. Men Tovatt säger då, ja, hade vi suttit i regeringen så hade vi minsann sett till att han aldrig hade fått uttala sig på det sättet. Det hade vi satt stopp för. Och det är det som Henrik Jönsson väldigt väl beskriver i sin video från i lördags, hur det är Miljöpartiet och enbart Miljöpartiet. Sen har ju sossarna låtit sig ta oss gisslan i denna viktiga fråga, så de har också skuld. Men det är Miljöpartiet som av ideologiska skäl har liksom sett till att svensk kärnkraft inte har kunnat byggas ut. Jag ska komma tillbaka till varför den inte har kunnat byggas ut när vi har sett klippet. Ja, jag ska bara säga där apropå Frankrike, att du får rätta mig nu om jag har fel, men jag såg någon uppgift swisha förbi om att kanske Farman Bar hade sagt att ja, nej, de måste ju bygga ut sin kärnkraft i Frankrike för de har ingen vattenkraft, och det är tydligen en ren lögn. De har hur mycket vattenkraft som helst i Frankrike också. Aha, han sa så att i Sverige har vi ju det så bra för vi har ju vattenkraften. Och det har de i Frankrike också. Så, men det räcker ju inte, och det är ju det här med alltså att det måste vara ett man måste kunna förutsäga, man måste få ett förutsägbart flöde. Man kan inte sitta och vänta på att det ska regna eller blåsa. Vi kollar på Henrik Jönsson.
Miljöpartiet har aldrig gjort någon hemlighet av att man vill avveckla kärnkraften på rent ideologisk grund. Vid bildandet av 2014 års rödgröna regering krävde man därför en uppgörelse med Socialdemokraterna om att kärnkraften skulle ersättas med oplanerbara energikällor. Detta krav innebar en hel omvändning för Socialdemokraterna, som tidigare hade försvarat kärnkraftens betydelse för den svenska ekonomin, bland annat med följande ord. Kärnkraften står för 50% av vår elproduktion, och det är väldigt mycket. Och att tro att den kan försvinna utan att det får konsekvenser på en del utsläpp, att vi behöver använda mer CO2 eller att vi får elbrist, det är enligt vårt sätt att se lite blåögt. Att tro att vindkraften ska ersätta kärnkraften i sin helhet, det tror inte vi på. Det får såna allvarliga konsekvenser. På grund av detta enades den rödgröna regeringen om kompromissformuleringen. Den nya regeringen kommer inte aktivt att stänga några kärnkraftsreaktorer. Men med det miljöpartistiska tillägget, men högre avgifter och ökade säkerhetskrav kommer att leda till att kärnkraftverk stängs ändå. Miljöpartiet sammanfattade sedan öppet sin plan för kärnkraftens storskaliga avveckling med orden: ett helhetsgrepp tas om Vattenfall och styrningen av bolaget i syfte att göra det ledande i omställningen av energisystemet mot en högre andel förnybar energi. Vattenfalls planer på att förbereda för byggandet av ny kärnkraft avbryts. Så här bemötte språkröret Åsa Romson strax efter Vattenfalls kärnkraftsutvecklingschef Mats Ladeborn. Vi ska säkerställa att det stängs kärnkraftsreaktorer under den här mandatperioden, och det kommer också att bli så. Har Vattenfall några planer på att stänga några reaktorer den här mandatperioden? Ja, vi ser detta som naturligt att de kommer att köras i sin fulla ekonomiska livslängd, och vi har inga planer i den här mandatperioden att stänga reaktorer. Men Åsa Romson har en helt annan syn än Mats Ladeborn om det mesta när det gäller kärnkraft. Energifrågor är självklart en fråga för politiken. Vi måste planera för ett Sverige som har en energiproduktion och ett energisystem som är långsiktigt hållbart. I det finns det väldigt mycket politik. Från Vattenfall så säger man att kärnkraften redan bär sina samhällsekonomiska kostnader. Hur ser du på det påståendet? Ja, allting handlar ju om vilka saker man räknar in. Räknar man in riskpremierna till exempel för eventuella olyckor i framtiden, då finns det ingen kärnkraft på jorden som bär sina samhällsekonomiska kostnader. Det är inte sant helt enkelt? Inte som jag räknar i alla fall. Vattenfalls vd Magnus Hall var inte heller imponerad av Miljöpartiets och Socialdemokraternas överenskommelse och uttryckte därför missnöje i Dagens Industri. Det här med att man ska ge sig på lönsamheten är inte heller bra, för då får vi mindre till investeringar. Det känns dels tidigt att säga nej till ett viktigt kraftslag. Jag tycker inte det är bra. Hall fick som konsekvens en sträng uppsträckning av Miljöpartiets energipolitiska talesperson Lise Nordin. Det är regeringen som bestämmer vad Vattenfall ska syssla med, och det är Vattenfalls uppgift att verkställa det som regeringen beslutar. Det finns inget utrymme för sådana här uttalanden framöver. Nordin avslutade intervjun med att fastslå att Hall skulle få sparken om han höll fast vid sin linje. Hall i sin tur konstaterade lakoniskt: de nya direktiven kommer att innebära en jätteutmaning som kommer att kräva stora nedskärningar. Läget är väldigt allvarligt. Okej, de gjorde helt enkelt så att det blev omöjligt att fortsätta driva kärnkraftverk i Sverige på grund av, alltså de gjorde det olönsamt genom att bara backa på med massor med avgifter och skatter. Ja, det gjorde de, och med sådana här hot som att vdn skulle få sparken om man inte rättade in sig i ledet och drev företaget i en fullständigt vansinnig riktning när det gäller företagande. Är inte detta ministerstyre, Ingrid? Alltså... eller? Alltså det, jag vet att Vattenfall är ett statligt bolag, men alltså är det... Ja visst, nej, men det är klart att de får ju sådana här regleringsbrev en gång om året. Och, ja. Men det här är, kan man ju säga att det är ministerstyre eftersom de gick ut och hotade Vattenfall. Men, nej, men alltså det intressanta här i detta det är ju då att dels så satte man ju sådana skatter på kärnkraften att det blev fullständigt olönsamt. Nu säger så att de är borta de skatterna. Ja, men det är ju det att man kan inte investera, för det här rör ju sig om stora pengar för att bygga nya kärnkraftverk.
jättestora insatser är det. Och då som Jakob Wallenberg sa i det här 30 minuter för ett par månader sedan, så sa han så här: om vi bara får långsiktiga, om vi får besked om att man på lång sikt vill satsa på kärnkraften, då vill jag och en massa andra investera i kärnkraft. Mm. Och detta fick ju den här farman bara frågor om. Jag är alltid intresserad av att tala med näringslivet. Men han sa ju aldrig att det är klart att vi långsiktigt ska satsa på det. För han har ju redan sagt att det kommer att kosta 7 gånger så mycket. Rödgrön röra fortfarande fastän de gröna är på väg ut ur riksdagen. Men tror du inte, Ingrid, ändå om du ska göra en snabb analys, att sossarna är ju så makthungriga och så pass street smart och du vet, så att de i förlängningen, när de har lagt lite distans mellan sig och Miljöpartiet, ja, så kommer de att come around, eller? Det är jag ganska övertygad om. Om inte det är så att Miljöpartiet plötsligt börjar öka och att de ser att oj, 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 vi måste ha in dem i regeringen. För de har ju sagt att de ska bara rösta på en regering och själva sitter i. Jag vet inte, men alltså, knappt hann ju Miljöpartiet lämna regeringen förrän olika ministrar gick ut och pratade ganska positivt om kärnkraft. De har ju gjort, om inte en hel omvändning, så en rätt så bra högersväng liksom, i detta. Så att förhoppningsvis när Miljöpartiet är obsoleta, då kommer det att återgå till en sund svensk energipolitik där kärnkraft givetvis har en viktig roll. Ja, det tror jag också. Och jag tror att Miljöpartiet är redan obsoleta och de kommer att ramla ur riksdagen. Och nu är det så här att var och en är sig själv närmast. Även vänstermupparna som nu märker att uppsan, det var inte så roligt att få en elräkning som är 4 gånger högre än vad den brukar vara. Så jag tror att de har, när folk nu får så konkret framför sig vad det här innebär att ha dem i regeringen, då tror jag att... Men de flesta svenskar kan ju inte föreställa sig att det sitter politiker och säger att nu ska vi lägga ner kärnkraften för den behövs inte. Att de bara blåljuger eller inte har en aning om vad de snackar om. Men nu ser vi ju det. Nu ser vi det. Ja, vi ska prata lite mer om det här med tillit sen i slutet av programmet idag. Den har fått sig en liten knäck, tilliten, av både det ena och det andra senaste åren. Du, vi ska nu komma in på vårt huvudblock som ju är Ann Lindes rysskräcksspridande. Men sprider hon rysskräck då? Alltså har vi på fötter för att påstå det? För vi ska visa ett litet klipp med Ann Linde om en stund. Ja. Hon pratar på sin breda helsingborgska. Ja. Om diplomati och allt vad det nu är. Ja. Ja. Mm. Ja, absolut. Hon säger ju att nej, men vi i Sverige ska inte vara rädda och så. Men hon underblåser ändå att det är ett allvarligt läge. Inte sen kalla kriget har vi haft ett sånt skarpt läge och så. Så det är ju underförstått. Och som sagt, den svenska ryskräcken går ju hundratals år tillbaka i tiden. Vi har utkämpat en del krig med Ryssland och de tog Finland ifrån oss. Så, och plus, kom ihåg att i alla mainstream-medier så är ju propagandan mot Putin och Ryssland monumental. Det är aldrig en tillstymmelse till förklaring till varför Putin gör det ena eller det andra. Nej. Jag såg att Christer Thelin, den gamla domaren på Twitter, han är väldigt aktiv på Twitter. Han var upprörd över att Sveriges Radio, något program på Sveriges Radio, hade annonserat som att ja, nu ska vi prata om detta och vi ska då även belysa Rysslands syn på det hela. Det var han jätteupprörd för. Ja, men han är ju gammal moderat, eller hur? Och de är ju så här vansinnigt pro-NATO. Alltså ja. Moderaterna vill ha in oss i NATO till varje pris, och vi ska se ett annat klipp om en stund varför det är helt ding-dong-tänkt liksom, med det här, hela den här grejen med NATO. Nej, men alltså, om vi ska sammanfatta det som hände här nu i helgen, så var det ju det att, senaste veckan eller så är det ju så att ryssarna har börjat mullra lite, eller de har börjat, det är truppförflyttningar, de har 100 000 man vid ukrainska gränsen, det är olika såna här stridsfartyg som plötsligt glider in i Östersjön. Nu är det ju det att Ryssland har ju också en Östersjökust, och då även de har ju rätt att vara där, va? Men,
Ja. Genast så börjar ju liksom folk då att ska de invadera Gotland? Och Sverige i sin tur svarade ju då med att flytta förband ner till Gotland och sådär bli lite mer synliga på Gotland. Jo, det kan ju Sverige kan ju behöva visa upp att vi har något slags försvar. I det här klippet med Linde, hon säger att vi har rustat upp försvaret. Det pågår en upprustning kan man från säga. Från 0-10% av vad det var typ. Eller något. Ja. Men okej, ska vi börja med att kolla på Ann Linde då, vad hon säger till Aftonbladet om det hela? Ann Linde, hur skulle du beskriva läget just nu? Är det krig på gång? Jag skulle vilja säga att det är ett oerhört allvarligt säkerhetspolitiskt läge i Europa och också nära oss. Men jag vill understryka att bor man i Sverige så kan man vara lugn. Vi har en mycket kompetent försvarsmakt. Vi har upprustat försvaret och vi har en säkerhetspolitisk linje som tjänar oss väl. Och vi har en rad, ett 20-tal avtal med övriga länder för att kunna bygga vår säkerhet tillsammans. Men det är väldigt oroligt, det är väldigt spänt och inte minst nu så ser vi den typen av hybridattacker som skedde mot Ukraina i fredags, eller i torsdags natt, men i fredags morse blev det känt. Och det spär på spänningen, så det gäller att vara alert både politiskt och militärt i detta läge. Hur känner du själv inför den här utvecklingen som har trappats upp den senaste veckan? Ja, jag hoppas ju fortfarande på att man ska kunna deeskalera, det vill säga minska spänningarna. Och förra veckan så hade vi ju en rad olika samtal mellan Ryssland och USA, mellan Ryssland och NATO i OSSE, Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa. Och dessutom träffades alla EUs både försvarsministrar och utrikesministrar för att diskutera läget. Nu har ju Ryssland kommit med ganska negativa signaler om att man inte vill fortsätta med samtalen. Men jag tycker att man alltid ska försöka med diplomati och dialog för att minska spänningarna. Du nämnde det här mötet där du själv medverkade i slutet på veckan med EUs utrikesministrar där man diskuterade läget kring den ryska truppansamlingen runt Ukraina. Vad kom man fram till på det här mötet? Vi kom fram till en rad saker. Dels att de krav som Ryssland har ställt till stora delar är oacceptabla. Nämligen när det gäller att varje land själv inte skulle få välja sin säkerhetspolitiska väg. Det är oacceptabelt. Brott mot den europeiska säkerhetsordningen som handlar om territoriell integritet, våld eller hot om våld får inte användas och det här med att själva välja hur man vill ha sin säkerhetspolitik. Det måste vara grunden för alla samtal. Men att vi är beredda till att stödja en dialog som handlar om transparens, om rustningskontroll, om förtroendeskapande åtgärder. Och om det är så att det blir ytterligare aggressioner mot Ukraina, det har det ju varit ända sedan 2014 när man annekterade Krim, då kommer EU att svara med mycket skarpa ekonomiska sanktioner. Ja, Ingrid, stabil diplomati. Hej, det kommer ett J efter alla vokaler på Helsingborgs del. Hon sprider ju den här bilden att det är ju varje land måste ju själva få bestämma sin säkerhet. Och om nu Ukraina så gärna vill vara med i NATO, ja men då måste ju Putin acceptera det. Nu ska jag ge en förenklad men dock en bild via fåglarna av vad som är Putins krav och varför han resonerar som han gör. Hans krav är ju att NATO inte ska utvidga österut. De har ju redan fått med Polen och flera av de andra länderna som låg bakom, alltså var Warszawapakten tidigare.
Och de vill ha säkerhetsgarantier om att man inte sätter upp robotmissilsystem i Ukraina. För de har alltså en flygtid på mellan 5 och 9 minuter. Vilket skulle göra ryssarna helt försvarslösa inför ett missilangrepp. För så snabbt kan man inte reagera. Så om det skulle skjutas en robot från antingen Baltikum eller Ukraina, då måste de genast ta till kärnvapenarsenal. För de vet ju inte vad det är. Så alltså... Egentligen kan man säga, om man vill tolka Putin väl, så kan man säga att han ser till sitt eget lands säkerhet och han vill inte utsätta hela världen för risken med ett kärnvapenkrig. Ja, så frågar jag. Ja, men Linde säger ju att alla länder måste ju själva få välja sin allians. Ja, säger fåglarna. Men alltså, liksom ryssarna... Eller NATO har hela tiden flyttat fram sina missil- och robotsystem. Och du vet att ryssarna har ju vid något tillfälle talat om att de skulle vilja ha närvaro på Kuba och i Venezuela som ju är grannar med USA. Hur reagerar USA? Då står de där och säger, ja men naturligtvis ska alla länder själva få välja vilken säkerhetsallians. Nej, de blir ju skogstokiga och ser ju det som ett i princip som en krigsförklaring. Det finns en länk här till er som vill läsa hur USA reagerade på det. Och sen så säger fåglarna att alltså ryssarna är ju inte ofarlig. Man, det ska man ha klart för sig att alla har sin agenda. De har sin, väst har sin, Kina har sin. Och Sverige sitter i mitten och fattar ingenting, säger fåglarna. Det är ju en komplicerad situation i Ukraina. Det är sällan man får någon liksom mer sammansatt bild av det, mer än att jaha, ryssarna gick in och annekterade Krim bara för att de kände för det liksom. Sen att då liksom befolkningen där är typ 80% ryssar eller vad det nu är, du vet. Alltså, eller åtminstone en väldigt stor andel. Att det liksom, från ryssarnas perspektiv, jag säger inte att jag håller med, men från deras perspektiv så handlar det om att skydda sin etniska grupp och sina intressen och så vidare. Och de här lite mer sammansatta analyserna får man ju i stort sett aldrig i svensk media. Nej, och innan vi ska se en väldigt bra sån sammanfattande analys så vill jag också säga att fåglarna påminner om att USA har ju varit ute efter Ukraina länge. Ingen har väl glömt Hunter Biden-skandalen. Hur Joe Bidens son fick ett extremt välbetalt uppdrag i något energiföretag som han överhuvudtaget... han var väl aldrig där. Han kan ingenting om det. Så att de är ju där och de vill stjäla rysk gas, försnilla banker från pengar och... Det är massa hjälp från väst som bara har gått upp i rök för att Ukraina är ett, alltså det är ingen demokrati, det är liksom inget välfungerande land. Det är mycket fusk och pengar som går rakt ner i fel fickor. Mm. Så att det är många saker här, men nu åtminstone försökt att ge en bild av varför Ryssland gör så här. Det är liksom inte bara stora hemska Putin ska starta världskrig, utan han försöker faktiskt skydda sitt land, rätt eller fel, men han gör det. Och som sagt, amerikanerna är då inte sugna på att ryssarna ska ha missiler på Kuba och i Venezuela. Nej. Alexander Mercouris i Duran kommenterade det här väldigt bra. Vi ska se ett litet klipp här alldeles strax. Och det Alexander säger som jag tycker är mest intressant, det är liksom, har NATO överhuvudtaget som organisation överlevt sig själv? Det tycker ju Alexander. Mm. Alltså kalla kriget tog slut 1991 och efter det har NATO egentligen inte haft något existensberättigande. Tvärtom så hade det varit bättre om alla de här länderna, Polen, Bulgarien, vilka länder det nu är där på östkanten, om de hade löst sina egna konflikter med Ryssland istället för den här konstgjorda andningen som de får av NATO. Och han påpekar ju också att, som vi ju kommer ihåg, att Trump var så förbannad på att de andra NATO-länderna, de snålar ju, de lägger alla de pengar i den gemensamma NATO-budgeten som det är tänkt att de ska göra. Trump tvingade ju dem att lägga lite mer, men som ni kommer att höra honom säga, NATO existerar inte. Det är USA. Det är bara USA. Det är bara USA. De andra har ju ingenting, säger han. Precis, så varför skulle Sverige gå med i NATO, kan man fråga sig. Vi kollar på Alexander. Yeah, the true interests of the United States is to accept the fact
that the Cold War that lasted between 1945 and 1991 is ended, that the NATO, far from being an asset, is a burden, that all it is doing is it is involving the United States in all sorts of problems and squabbles that the Europeans have, and is distracting the United States from its real interests, as well as absorbing US resources. I think there are some people in the United States who understand that. I think Donald Trump had an instinct for that. And I think that these events, these discussions that we're seeing over the last couple of weeks, have probably strengthened those doubts about the value of NATO to the United States. And that's why we see people like Stoltenberg and Borrell and all the rest looking so worried and so nervous. Yeah, but in order for the United States to project military power, hegemony, it doesn't even need NATO. Now, of course it doesn't. NATO serves zero purpose. Well, absolutely. To the US's is military objectives. Absolutely, absolutely, completely so. I mean, consider NATO supposedly joined the United States in Afghanistan. It was supposed to be a NATO mission, not a US mission. What relevance did NATO actually have in Afghanistan? It was the US that did all the fighting. Same in Iraq, same everywhere. The US carries the burden for all the others. NATO is not an asset, it's a liability. It's a distraction, it weighs down resources, and it means that the United States finds itself in the classic, tail wagging the dog situation, where it finds that it's got to worry about what Lithuania or Romania think, with, you know, all these countries having their particular fixations and obsessions. And the United States, which has no real interest in these issues, in these quarrels, dragged in to try to mediate them or to try to help these countries when they get into trouble with Russia. So, I mean, it's a problem. It's not an asset. It's a liability. It doesn't help project American power. I mean, look at fleets. Look at US fleet, the US fleet, the US Navy. And compare it with the aggregate power of all the European navies, all the other NATO navies. I mean, it's not even a contest. Britain has two aircraft carriers. You can't compare them with US Navy supercarriers. The French, ditto. No one else has anything. So how can you compare the military power of the NATO alliance with that of the United States? From the US point of view, militarily, in terms of its global posture, it would make no difference. Yeah, well, it would make a difference to the bank accounts of all of these European guys that are feeding off of the American taxpayer. Well, exactly. That's the issue. Well, exactly. Yeah. And by the way, can I just quickly to complete this? I mean, anybody who thinks that if, you know, NATO packed up, the Russians will march to the Rhine is indulging in fantasies. If NATO packs up, what will finally happen is what should have happened years ago, is that countries like Lithuania, Romania, Poland and all the rest will finally face up to the geographic realities and sort out their relations with Russia. Something they should have done ages ago, but they've been able to avoid doing it. They've been able to play out all their fantasies of recreating the Zhezhopolita and all that nonsense because they are able to ride American power. If American power is gone and they're left to their own resources, they won't be threatened by Russia because Russia has no interest in absorbing them. But they will have to finally sort out their relations with Russia. Jag tycker han förklarar det så väldigt bra att det är som att alla de här gamla östländerna, de sitter kvar i att det fortfarande är Sovjetunionen. Mm. Som vilken dag som helst kommer att liksom köra in med tanks och tvinga dem att leva i ett totalitärt samhälle igen.
Alltså, Sovjetunionen är nedlagt. Det är borta, säger vad man vill om Putin. Men han är inte kommunist. Det är inte en totalitär kommuniststat längre. Sen har väl det som alla andra länder problem med demokrati, inte minst Sverige. Så att, men de, han säger ju det att NATO borde läggas ner. För den är ändå tandlös som organisation. Ja. Och detta skulle tvinga de här länderna i det gamla östblocket att en gång för alla lösa sina konflikter med Ryssland. Som USA inte har något intresse av att lägga sig i och inte förstår. Nej. Och inte liksom, han bara menar på att det är helt kontraproduktivt, sakernas tillstånd som det är nu. Men i helgen, Ingrid, så utbröt ju ren rysspanik på Twitter, skulle jag påstå. Ja. Robert Mattiasson har skrivit om det i nyheter idag. Låt inte rysskräcken få dig att tappa fattningen. Och det var det ju verkligen en del människor som gjorde. Det var folk som blev, alltså det verkar finnas en kontinent människor som är helt övertygade om att Putin skulle landstiga på Gotland imorgon. Liksom. Yeah. Yeah. Och det här att Sverige då hade en synlig, liksom, alltså de verkar inte förstå det här med signalpolitik. Nej. Det är klart att vi ska visa närvaro på Gotland. Men det betyder inte att det kommer utbryta ett krig imorgon. Och man måste ju också fråga sig, som lite mer sansade analytiker har gjort då, vad skulle Putin egentligen ha för intresse av att invadera Gotland? Mm. Alltså det skulle då vara, det finns sådana här spelteorier, och det skulle vara då för att hindra Sverige från att gå med i NATO. Men vi är inte på väg att gå med i NATO just nu, och det finns ingen riksdagsmajoritet för det. Nej, men det har ju kommit en hel del propåer på senare tid. Ebba Busch gick ut för någon vecka sedan och Sverige bör gå med i NATO. Så att på något sätt så kommer Putins agerande här som på beställning för de NATO-vänliga krafterna i landet. Men nu vet vi och ni att NATO kan lika gärna packa ihop. Det finns inte, det existerar inte, det består av USA. Alltså en mer sansad tagning gjorde ju då Chang Frick, han är väl gift med en ryska om jag inte minns helt fel. Jo. Så han har rätt bra koll på Ryssland. Genom att Ryssland håller liv i en väpnad konflikt i östra Ukraina blockas Ukraina från att gå med i NATO enligt NATOs egna regler. Ryssarna vill inte att Sverige och Finland går med i NATO, så de försöker skicka en signal därav att de flexar militära muskler. Sen är det en jättelång tråd som vi länkar till. Jag tycker Chang resonerar väldigt sansat och väldigt bra. Det ligger helt i linje med fåglarnas förklaring här. Mm. Det gör det. Man kan säga så här kortfattat, de har helt enkelt, alltså att ryssarna skulle landstiga på Gotland, det skulle vara ett totalt hål i huvudet. Då skulle man ju undra om Putin hade fått en hjärntumör. Eller, ja. Alltså det är ju helt kontraproduktivt. Men det om något hade ju utlöst ett världskrig. Ja. Så att, vad de vill där i det här Donetsk området, om jag förstår. Dels är det som han säger att de vill hålla liv i den här väpnade konflikten, fast den egentligen inte finns, men den finns som ett hot, och då kan inte Ukraina gå med i NATO om de har en pågående konflikt. Det är ju en sak. Men det är väl också det att där bor, precis som på Krim, väldigt många ryssar. Mm. Och så kanske någon slags hämnd också för att Ukraina gärna vill gå med i NATO. Mm. Ja, precis. Men det var ju lite så här, liksom rött läge under helgen. Fåglarna var fullt liksom upptagna med detta och satt i bunkrar här och där. Men de såg ganska snart att de hade visserligen flyttat trupp dit, men ingen sjukvårdspersonal, inga sjuktält, ingenting. De tänker inte göra någonting den här helgen. Alltså, i alla fall. Övning, eller, ja, så ja. Redan på söndag morgonen så blåste man liksom tillbaka normalläge. Styrkedemonstration. Min pappa, som är före detta yrkesofficer, var också totalt kolugn och bara liksom skrev att jaja, kamrat Putin flexar musklerna, skrev han. Han var inte ett dugg orolig. Men det hände ju som sagt var lite kul grejer på Twitter här under helgen då, för att en del var ju så maniska, Ingrid, det såg du säkert också, att vissa försökte skoja med försvarsmakten och så, och delade deras egna sådana här pride reklamer och det. Då var man en landsförrädare och putinist och, alltså, som ju brukar vara en ganska sansad människa, han gick fullständigt i spinnet. Polisen, vad heter han, som nu ska kandidera för Moderaterna, Fredrik Kärrholm, han var också så här, slutleden och en svensk tiger och bla bla, men sluta.
Och mitt i allt detta då så kom ju Chang med sin väldigt balanserade och pålästa tagning. Och en annan kul grej som hände var ju då att liksom mitt i det här så dyker upp en väldigt skumt tweet från Carl Bildt. Ja. Kuk, Kiev, kis, uis, quiz is your. Ja. Eller något i den stilen. Och först så tänkte jag så, har han skrivit på något sånt rysk-ukrainskt språk? Eller vad är det frågan om? Men det ser ut som om det på slutet ska stå your, alltså er, din. Han alltså tydligen är det svar till en finskspråkig twittrare. Mm. Som heter Jukka Seppi, tror jag. Mm. Någonting sånt där. Aftonbladet har också skrivit om detta och raljerat om det och vad händer. Och de har faktiskt fått tag i Carl Bildt som säger, ja nej, det är ju sånt som händer när man byter konton. Varför nu han har olika konton, det vet jag inte. Han har själv ingen förklaring till varför han skrev som han skrev. Ingen aning. Men sånt händer när man har mycket att göra och går mellan olika konton. Inga tecken på något annat i alla fall, skriver han i ett mejl till Aftonbladet. Nej, alltså den enda förklaringen till detta, för vi kan ju utgå från att han inte varit hackad, för han har ju inte svarat så här. Nej. Och han tog bort tweeten också redan efter en timme. Efter en timme. Ja, utan han har varit full. Och så har vi skrivit någonting och så har han tänkt, nej det går inte, jag tar bort och så klick så var det punkterat. Du tror det, du tror det. Ja. Han har ju fick twittrat tidigare, konstaterar Aftonbladet. De har en screenshot här på en annan jäkligt skum tweet som väl har en 15 år på nacken eller någonting som bara är lacka ungefär då, och där, i det fallet så sa han att han hade haft, ni vet när man stoppar telefonen i fickan och så trycks in massa bokstäver och sånt. Jag vet inte, men hur som helst, helgens roligaste tweet kom ju då från memingenjören, memis kallad. Ja. Han har gjort sin vana trogen en mem. Högst upp så ser vi Patrik Oksanen som ju är en vad ska vi säga, Putin-paranoiker och NATO-hetsare av monumentala mått. Mm. Ryssen kommer gå med i NATO nu! Och sen så nästa bild är då plastpatrioterna som tycker, haha, vi dödade Bullerby Sverige. Rasisterna vägrar försvara Mogadishu Sverige, vilka hycklare! Och för det var mycket sånt snack om att ni Sverigevänner, ni bara driver med försvarsmakten och ni vill inte försvara sig. Och så Chang då, lugna ner er för helvete. Och så Bildt längst ner med sin kuk Kiev tweet. Och ska säga det om Oksanen, att fåglarna säger att han står på lönelistan från USA. Du kommer ihåg Udo Ulfkotte, den här tyske journalisten som gick ut och berättade att han skämdes. Han hade i hela sitt liv fått en massa pengar från CIA eller vad det var, och fått pressreleaser som han skulle då publicera som sina egna artiklar. Och sen en lär stå på samma lönelista enligt fåglarna. Mm, varför är jag inte förvånad? Det är så uppenbart att han... Och kommer ihåg att för något år sedan så gick det ju något pedofilrykten om honom och bara puff, så var de borta. Mm. Ja, han har ju bland annat anklagat Chang Frick för att bedriva signalspaning mot UD. Och andra helt vansinniga saker, vilket Chang hade mycket roligt åt. Ja, det hade varit många som hade. Får jag bara som en sista grej här säga att jag tror att det svenska försvaret, det som finns, är väldigt bra. Ja. Jag såg någon dokumentär, Carina Bergfeldt och hennes bror som hon hittade i USA. Han är då amerikansk soldat, så när han var här och skulle testa på om han ville flytta till Sverige så gjorde han en dag med något jägarregemente uppe i Norrland, Boden eller vad det var. Och han var en riktig sån stridig, så han var helt slut efter att ha övat med dem en hel dag. Och han sa, Arvidsjaur var det nog. Och han sa, det här är riktiga soldater.
Mm. Så att jag tror att det svenska försvar som finns är jättebra, men det är alldeles för litet. Det är alldeles för litet. Alltså, du vet, alla de här regnbågsgrejerna, så det existerar inte på riktigt. Det är reklam. Mm. Mm. Men nu i lördag så invigdes Västernorrlands regemente i 21 i Sollefteå och Östersund, och det är en del av försvarets nya organisation där 5 nya regementen öppnas i hela landet, och det är en nyhet jag hälsar med glädje. Mm, verkligen. Länge leve Sverige och det svenska försvaret, så ingen tror någonting annat, att vi tycker någonting annat. Nu kommer vi in på vårt lilla GATT-avsnitt, avdelning som vi kallar för Sprutnytt. Ni som tittar på YouTube i efterhand, vi klipper bort detta, så då får ni gå in på ingridomaria.se och titta om ni vill höra senaste nytt om sprutorna. Och vi har redan dratt över som vanligt, så att det är bara till att knyta ihop denna måndagssäck nu med orden: om ni gillar vad ni ser och hör, vad gör ni då? Jo, om ni vill stödja vårt Sverigeräddande opinionsbildande arbete, så får ni gärna skänka oss en slant, och på hemsidan hittar ni swishnummer, bankironummer, donorbox och medialink-knappen. Vi tar tacksamt emot stora som små belopp. Gör så snälla ni, så ses och hörs vi igen på torsdag redan. Kom ihåg det. Fram till dess, ha en underbar vecka och Gud välsigne. Gud välsigne.